Hej, tänkte visa något fantastiskt på förra månaden. Det var en gul låda i den här gången. Det är väldigt somrigt i den här lådan och så fick man en glasmagg den här gången. Först fick man en, den var väldigt dammig den här, en Terry, vad heter det, puder. Noll colors, setting powder, hydra, 4G. Den har man ju fått i någon annan så här. Kanske jag till och med här, jag vet inte. Den har jag i alla fall fått förut. Sen är det den här. Känner man ju också igen. Det är en 50 ml och det är någon After Sun gel. Är det? 50 ml. Jag har alltid åt oss mig i alla fall, för jag bränner typ jämt fast jag smörjer mig. Sen är det den här. Det är en sån här The Shower Body Bar. Ska vara någon slags grubb. 200 ml. Får man så här snöre som man har. Man får ta fast den själv sen. Så ser den ut. Utan somligt. Sen fick man en här. Mio Body Butter. 30 ml. Jag antar originalet ser ut så här. På burk. Antar jag. Yes. Och det är 30 ml. Sen, man får ju inte... Jag har fått svar att man inte får allt med. Så att den här... Fick jag inte. Det har jag fått förut, så det gör inget. Det ska tydligen vara någon skin cleanser. 29 ml. Sen fick jag den här. En psykmask. Ja. Det var det. Beauty Pro-märket. Ja, den var den här också. På nummer 4. Glömde av den innan video. Här. Det är en. Måste också vara en, vet du, skrubb. Eller? Hair. Alla har typ ett håret. Ja, det verkar det som. Ja, det är nog kanske någon slags mask till håret. Det är ganska gott. Och det är hur mycket det är. Milliliter. Ja, det var den här jag läste att det var skrubb. Den här barsen var bara body bars. Papaya. 80G. Det här var skrubben. Någon slags maskskrubb då. Trevligt. Ja, det var allt från denna videon. Hoppas ni tyckte om den, så hörs vi. Hejdå!